Hej och välkomna till denna instruktionsfilm som visar hur man påbörjar sin ifyllnad av en årlig utsläppsrapport i EU ETS Reporting Tool. Det första man gör när man befinner sig på sin hemsida är att man ser vilka ärenden som man har öppna. I detta fallet så har vi en övervakningsplan och vi scrollar ner lite och ser att vi har en icke påbörjad utsläppsrapport. Så det första man gör är att trycka på skapa en ny rapport. När jag tryckt här så öppnas formuläret och jag kan börja fylla i den informationen som efterfrågas. I detta fallet så är min behöriga myndighet Naturvårdsverket och jag är positionerad i Sverige. Och sen så fortsätter jag att fylla i adress. Det är bara de fälten med en röd stjärna som är obligatoriska att fylla i. Och det är viktigt att trycka på spara ofta så att formuläret följer med i de ändringarna som jag har gjort. Och då får man upp ett bekräftelse här uppe. I detta fallet så har jag valt att inte importera en övervakningsplan som hämtar information till denna utsläppsrapporten. Det beror på att min anläggning inte har någon godkänd övervakningsplan ännu. Så att den kan inte hämta någon information där. Ifall man har en godkänd övervakningsplan så fylls en del av den här informationen i automatiskt. På den här frågan gällande ifall man är rapporteringspliktig enligt EU-förordning 166/2006 så gäller det ifall man är rapporteringspliktig enligt EPRT, alltså med European Pollution Transfer Registry. Ifall man är det så ska man fylla i sitt Inspire-ID. Sitt Inspire-ID hämtar man på kan man hitta på följande sida som kommer länkas i bild nu. Och där kan man söka fram sin anläggning. Och där framgår då vilket anläggnings-ID eller Inspire-ID som det numera heter man kan fylla i. Och där fyller man då även i sin huvudsakliga verksamhet. Det framgår också på den sidan som länkas till vilken verksamhet som man har ifyllt. Gällande behörig myndighet för tillstånd så är det Naturvårdsverket som utfärdar tillstånden för EU ETS i Sverige. Och ifall man då har gjort någon ändring jämfört med sin föregående övervakningsplan så ska man fylla i den informationen här. Jag går vidare och fyller i information gällande den primära kontaktpersonen. Och den alternativa kontaktpersonen är alltså frivillig att fylla i och jag lämnar därför det i detta exemplet. Sen så trycker jag spara för att säkerställa att all information kommer med. Längst ner så ska jag fylla i lite information som jag får från min verifierare eller kontrollör. Nu hämtar den vilken verifierare jag redan har ifrån min valda verifierare, men en viss information kan ändå efterfrågas här. Exempelvis namn och efternamn.
Under kontrollörens akkreditering så får man denna informationen från sitt, sin verifierare. Och då ska man fylla i ett, en fyrasiffrig kod här. Så, när jag är färdig med flik A så kan jag gå vidare till flik B och fortsätta fylla i information gällande min anläggning. I detta exemplet så kommer jag ha två stycken verksamheter. Det är förbränning av bränslen. Och då ska vi se. Som har en kapacitet på 25 megawatt. Och jag kommer ha en verksamhet som är produktion av baskemikalier. Och här har vi då en kapacitet i produktionsnivå istället. På 150 ton per dag. Så, det var den övergripande informationen som efterfrågas av en anläggning. Och jag tackar för att ni tittar på den instruktionsfilmen. I efterföljande instruktionsfilmer kommer jag gå igenom hur man fyller i och rapporterar sina utsläpp på anläggningen. Tack så mycket för mig! Hej!